Välkomna dit allesammans. Kul att se att salen nästan är full. Inför den här dagen då, som heter om demokratins framtid. Mattias Holmberg heter jag, är till vardags journalist och författare och har fått nöjet att försöka hålla ihop den här dagen, vara någon sorts konferencier och moderator. Och allra först så ska Malin Broberg, som är dekan på samhällsvetenskapliga fakulteten, och Anders Danielsson, som är landshövding, hälsa er alla välkomna, eftersom det här är ju ert arrangemang, kan man säga. Varsågoda, ser ni er. Tack så mycket. Herr talman, ärade gäster och mina damer och herrar, varmt välkomna till den här dagen som vi har valt att kalla för demokratins framtid. Och detta är en serie av olika seminarier, diskussioner och föredrag som vi håller den här veckan, demokrativeckan som jag valt att kalla den. Jag kan återkomma strax till det. Vi ordnar den här dagen för att uppmärksamma att det är 100 år sedan vi fick allmän och lika rösträtt i det här landet. En sak som man kanske inte kanske tar för givet alltid. I vissa stater i världen som har förhållande att besöka sig, inte det är självklart. Där kan man liksom gå i döden för det vi andas varje dag, våra friheter. Och det kan någon gång att vi erinrar oss om detta, och kanske lite grann i dessa tider. Men då undrar jag så här, att när man fyller 100 år så vet jag att kunden och drottningen brukar alltid skriva brev till 100-åringen. Så jag undrar om talman har fått ett brev från kunden och drottningen. Och sen har vi en bok som heter 100-åringen som hoppar ut genom fönstret. Jag hoppas att det gäller demokratin i alla fall, att det är en bok som kommer i framtiden som handlar om att demokratin hoppar ut genom fönstret. Jag representerar länsstyrelsen här i Södertörns län, och alla länsstyrelser har ett uppdrag, massa uppdrag, men en av många av de uppdrag är att se till att de beslut, riktlinjer som vår riksdag och vår regering har beslutat om, att de faktiskt får genomslag i hela landet. Och det är en väldigt viktig demokratifråga just att verka för de här frågorna. Så vi har en väldigt viktig funktion i vårt demokratiska maskineri. Vi vill också påminna om att länsstyrelser är också regionala valmyndigheter som ansvarar för våra allmänna valen också, de nationella folkomröstningarna. Också en väldigt viktig demokratifråga, att se till att vårt valsystem faktiskt håller ihop, att vi kan lita på vårt valsystem. Det är liksom grunden för tilliten till samhället. Jag nämnde inledningsvis att detta är en dag av flera dagar den här veckan, demokrativeckan. Vi lyfter fram 7 olika aspekter. Det är mänskliga rättigheter, nationella minoriteter, rättsstaten, informationssäkerhet och utrikesfödda kvinnors deltagande i demokratin. Vi har dessutom 2 utställningar. Den ena har vi lånat av riksdagen, riksdagens affischutställning, som är en affischutställning som vi har gjort med program och Leva som finns här längs väggen. Och det berättar lite grann om historien bakom demokratin och framförallt beslutet om allmän och lika rösträtt. När man talar om demokrati så är det också väldigt viktigt att komma ihåg att majoriteten har ett ansvar för minoriteten. Alltså demokratin består på något sätt av folkets vilja som kommer att uttrycka allmänna val. Men en del av detta är också rättsstatens principer, att majoriteten kan inte i alla lägen bara bestämma över minoriteten. Och därför har vi också velat uppmärksamma just den frågan, minoriteterna. Och då har vi tagit fram en utställning som heter Vi araber, araber själva får berätta om sin vardag och sin historia. Och varför har vi valt detta då? Araberna var faktiskt de sista i Sverige som fick allmän rösträtt trots att de var svenska medborgare. Och detta är så sent som på 50-talet. Och skälet till det var att på den tiden så krävdes en fast adress som många av de människorna inte hade. Många rörde på sig, men vissa blev också utslängda av kommuner och landägare. Så när vi talar om demokratins värden, när demokratin ifrågasätts runt om på något jordklot, så är det oftast, för att säga alltid, som minoriteterna först får känna av vad det kan betyda. Därför tycker vi att det är väldigt viktigt att även den här veckan kunna lyfta fram en av Sveriges 5 nationella minoriteter under demokrativeckan. I nästa vecka kommer jag att underteckna en deklaration för stark demokrati. Den är framtagen av regeringens kommitté Demokratin 100 år. Och vad betyder det? Ja, det betyder att det är avtalet helt enkelt att fira demokratin. Dels genom att verka för att sprida kunskap om vad demokratin innebär faktiskt. Men också bidra till
ett öppet samhälle, till deltagande, till respekt för varandra, vi människor, men också respekt för det system vi är satta att leva i och som vi finns att leva i. Jag skulle uttrycka min önskan att ni som representerar andra organisationer också gör något liknande och deltar i en sån här samling för stark demokrati. Dagens program har skett i väldigt nära samarbete med Göteborgs universitet och samhällsvetenskapliga fakulteten som bidrar med några av sina absolut främsta forskare. Vi är väldigt glada för universitetets engagemang och vi hoppas självklart på fortsatt samverkan. Och med dessa ord så återigen varmt välkomna. Men nu vill jag lämna ordet till dekan Malin Broberg från samhällsvetenskapliga fakulteten. Varsågod Malin. Välkomna. När vi fick frågan i våras om att vara medarrangör till den här demokrativeckan så tvekade jag inte en sekund. Det beror ju dels på att vi har så väldigt många forskare med expertkunskap inom just de här frågorna som rör demokrati. Och också på att vårt uppdrag att sprida forskningsbaserad kunskap är ett av de tre viktiga uppdragen som universitetet har. Och våra forskare, de är ofta på hugget och deltar i samhällsdiskussionen med faktabaserade inlägg på olika sätt. Det hävdas ofta att misstänksamhet mot forskning och fakta sprider sig i samhället idag. Men inom universitetet märker vi också det motsatta, nämligen att forskares kunskap och expertis allt oftare efterfrågas och uppskattas i media och i samhällsdebatten i stort. Därför var det ett pussel att få ihop den här dagen och att få så många av våra experter samlade på en och samma gång. Så jag är jätteglad för alla mina kollegor som är här och pratar och ställer upp idag. Men jag vill också tacka Eva Stark här på Länsstyrelsen som är den som har roddat programmet härifrån och Lars Olof Karlsson på samhällsvetenskapliga fakulteten. Ja, som Anders sa så vi som lever i en demokrati och har gjort så i flera generationer och med ett relativt välfungerande välfärdssystem. Vi glömmer ibland av att värdesätta det och ta det ibland för givet. I fredags så utsåg vi Ulrika Modéer till hedersdoktor vid samhällsvetenskapliga fakulteten. Och Ulrika är biträdande chef för FNs utvecklingsprogram i New York. Och i sin högtidsföreläsning så pratade hon om behovet av kollektivt ansvarstagande, särskilt bland oss som lever i den privilegierade delen av världen. Och vikten av att se till och adressera de stora globala utmaningarna som vi har, såsom hotet mot klimatet till exempel. Nu vet jag att ni verkar mer i det lokala och regionala sammanhanget. Men jag skulle vilja berätta en liten anekdot som visar på vikten av att ändå sätta sitt arbete i ett större sammanhang. Det här är en privat historia och jag har tillåtelse från min dotter som i övriga sammanhang är en ganska smart och reflekterande person. Men det här utspelade sig när hon precis hade fått sitt körkort. Upprinnelsen till det var att vi var ute och övningskörde flitigt i slutet av hennes övningsperiod. Och då ingår ju att man ska lära sig hitta och navigera och inte bara lära sig växla och köra och sådär. Vi bodde då i Mölndal och som alla göteborgare vet så svåraste stället att navigera i Göteborg. Var är det? Korsvägen. Ja, det är sant. Men Hisingen skulle jag säga. Alltså jag råkar alltid av misstag hamna på Hisingen eller inte komma därifrån utan köra i cirklar. Ja. Så vi körde väldigt mycket på Hisingen. Så när hon väl hade fått sitt körkort så var hon, hade hon bilen och hade kört med sina lagkamrater för en träning i Varberg en söndag kväll. Och hon ringer mig hem och säger, nu mamma åker vi härifrån, vi är hemma om en timme ungefär. Så jag sätter på middagen och efter en dryg timme så ringer hon och så säger hon, hej mamma. Kommer du ihåg när vi övningskörde på Hisingen? Då sa du, om man tar E6 mot Malmö så kommer man alltid hem. Vi är i Halmstad nu. Ja, så det är väldigt viktigt att sätta det lokala sammanhanget i ett större perspektiv för att
se den större bilden. Så jag hoppas att det som ni gör i ert dagliga verk, att ni gör det och ser till den bredare bilden. Och jag hoppas att den här dagen där politiker och forskare som forskar om politisk praktik, när ni möts, att det kan ge nya idéer och energi till utveckling inom båda verksamheterna. Min erfarenhet är att personliga möten och nya perspektiv brukar ge energi och nya tankar. Ni ska veta att var och en av de forskare som ni ska få lyssna på här idag, de skulle kunna ha pratat en hel dag om sitt eget område. Så att ni får se det här som ett smörgåsbord, och om det är någonting som ni blir speciellt intresserade av så vet ni ju var ni ska hitta dem för att få veta mer. Ja, så jag önskar er mycket glädje av den här dagen och återigen varmt välkomna. Ja, tack så hemskt mycket. Det är många saker många otroligt spännande saker som vi ska beta av under dagen, och därför ska vi också försöka hålla oss ganska noga till tiderna, för annars så kommer vi inte riktigt hinna med helt enkelt. Med de orden så säger jag hemskt välkommen till Andreas Norlén, talman. En applåd. Tack så mycket. Tack för de vänliga orden. Det är ju väldigt roligt att få vara här, och framförallt ett varmt tack till landshövdingen och till länsstyrelsen som arrangerar den här dagen, och egentligen flera dagar, en demokrativecka. Jag tycker att det är fantastiskt att det här initiativet har tagits, och väldigt viktigt att vi över hela Sverige samlas för att diskutera vår demokrati och göra den mer förankrad i vårt samhälle. Jag blev ju lite känd apropå den här, jag vet inte om ni kommer ihåg det, men vi hade en regeringsbildning i höstas, förra hösten. Och jag tänkte på det här som du sa med färgerna på lapparna. Jag hade en liten incident under den här regeringsbildningen som handlade just om något snarlikt. För att ni vet, det var ju väldigt politiskt känsligt hela den här processen, och det var ju väldigt viktigt att talmannen agerade på ett partipolitiskt neutralt sätt, och jag la mig in om att inte kunna misstänkas för att ta partipolitiska hänsyn och så. Och det är ju särskilt viktigt i relation till de stora partierna förstås, men naturligtvis till alla partier. Och då, vi har en son där hemma i Norrköping, en treåring som går på förskola, en liten förskola, bara två avdelningar, och jag hade inte tänkt så mycket förut på vad de där avdelningarna kallades för, men så var det en fredag under regeringsbildningen där som jag kom för att hämta honom. Och så sa personalen då att vi funderar på om lille Henry ska få byta från blåa till röda sidan. Och kände jag hur jag bleknade, och så tänkte jag, vad skulle inte Expressen kunna göra det där? Liksom, talmannen byter från blått till rött. Och så tänkte jag att jag kan ju inte vägra dem, liksom säga nej, för då blir ju talmannen vägrar byta från blått till rött. Så jag sa att de fick sätta honom i hallen. Och så tänkte jag, när det där var överståndet, och nu har jag ändå hanterat den krisen. Nu får jag liksom kanske ägna fredagskvällen här uppe och pusta ut lite och inte tänka på regeringsbildningen. Så jag tänkte, jag förtjänar faktiskt ett glas vin, tyckte jag själv. Så jag åkte förbi Systembolaget och kliver in där, och vad är det första jag ser? Och det är hyllan där det står små partier. Då kände jag att det här håller inte. Ja, det är dags att få slut på det här nu. Men det dröjde några månader till faktiskt. Så att, det där med färg kan vara viktigt också i politiken som bekant. Vi kommer väl tillbaka lite till regeringsbildningen. Så jag tänkte tala något om regeringsbildningen och något om demokrati förstås. De hänger ju nära samman. Det som ni ser på första bilden här, det är egentligen det fältrop som vi har för riksdagens demokratijubileum. Fira demokratin, och så ser ni då i hörnet där, jag må den leva demokratin i 100 år. För vi firar ju från riksdagens sida demokratin inte bara i år utan under 4 år. Från 2018 till 2022. Jag återkommer till det alldeles strax. Men först bara några rader om detta med, eller några ord om regeringsbildningen och demokrati. Ni känner ju igen bilderna här från förra hösten. Landshövdingen hade för övrigt den goda smaken att bjuda på hembakade kakor här i morse när jag kom. Väldigt trevligt. Runda kakor
som är på sedvanligt göteborgsk manér så hade han dömt dem till talmansrundor. Ja, för övrigt så säger inte mina grannar hemma i kvarteret i Norrköping längre att de går en söndagspromenad, utan de går en talmansrunda runt kvarteret. Så det där har jag betydelse på många sätt. Men det man kan säga apropå den här långa regeringsbildningen, så man kan börja med att sammanfatta den i siffror för övrigt. Vi hade ju då en obligatorisk statsministeromröstning 25 september förra året. Vi hade två misslyckade prövningar av talmannens statsministerkandidater. Vi hade tre sonderingsuppdrag till partiledare. Fyra gruppvisa samtal med partiledarna i konstellationer. Jag träffade kungen 7 gånger för att informera honom. Jag hade 7 sådana här talmansrundor med partiledarna en i taget. Jag träffade de vice talmännen 17 gånger. Mitt kansli skickade ut 41 pressmeddelanden. Vi hade 97 presskonferenser i riksdagen, varav jag höll i 14, och det hela tog 134 dagar. Om man räknar från valdagen till den dagen då den nya regeringen tillträdde formellt i skiftes konseljen på slottet med kungens motförande. Så det var ju, får man säga, en väldigt speciell tid i svensk politik. Och man kan reflektera över det där på många olika sätt. Men en iakttagelse som man ändå kan göra är att Sverige har, trots 4,5 månader av politisk osäkerhet, stabila demokratiska politiska institutioner. Myndigheterna fungerade, länsstyrelsen jobbade på, det var inga protester och demonstrationer på gator och torg. Riksdagen beslutade om en budget, helt enligt budgetlagens regler i december förra året. Det vill säga Sverige rullade på. Och det är klart att det fanns en politisk osäkerhet, men den fortplantades inte i samhället i övrigt, utan allting fungerade. Och det tycker jag är ett kännetecken för en stabil mogen demokrati, att man kan hantera en tid av politisk osäkerhet utan att det får långtgående effekter i hela samhället. Och det brukade jag också påpeka för till exempel ambassadörer från olika länder som ställde frågor under den här tiden, och säga att ja, det är politisk osäkerhet, absolut, men Sverige är trots det ett land med väldigt stabila institutioner, och det tycker jag finns anledning att känna stolthet över. Sen hade jag gärna sett att regeringsbildningen hade gått fortare och varit enklare. Så man kan inte säga att det var en triumf för svensk demokrati att det drog 4,5 månad. Men man kan heller inte säga att det var ett nederlag för svensk demokrati. Utan ibland ställs man inför komplicerade politiska situationer. Och då kan det ibland ta tid att skapa någonting utifrån detta. Och man kan väl säga, om man ska göra en lite mer politisk reflektion utan att på något sätt bli partipolitiskt, för det är verkligen inte min roll, att det hade ju byggts upp spänningar i det svenska politiska systemet. I och med att Sverigedemokraterna kom in i riksdagen 2010 så hade vi inte längre ett tvåblockssystem där det ena eller det andra blocket kunde vara säkert på att få majoritet. Utan både 2010 och 2014 hade vi ju teoretiskt sett kunnat få regeringsbildningar som den vi hade 2018. Men partierna, de olika partierna, valde att agera på ett sådant sätt att den här frågan inte riktigt ställdes på sin spets. Utan det gjorde den först 2018. Men det var ju rätt tydligt, tror jag, för alla som följde svensk politik att det fanns betydande spänningar under ytan i riksdagen och i det politiska systemet under hela förra mandatperioden också, får man säga, från 2010 och framåt, även om det där sedan accelererade. Och att de spänningarna i något skede också skulle komma till uttryck och påverka regeringsbildningen var ingen stor överraskning. Men det blev då valet 2018 och regeringsbildningen 2018 när det här till slut också påverkade regeringsbildningen. Och då har jag stor förståelse och respekt för att partierna behövde viss tid för att förhålla sig till det. Ha interna processer, förhandla med varandra för att ta en väg i det här delvis nya landskapet. Jag kan tycka att de kunde ha varit bättre förberedda. Valresultatet i sig var ingen stor överraskning, utan framgick ju av opinionsmätningarna att det kunde bli ungefär så här. Men man får ändå konstatera att det var inte orimligt att det tog en viss tid för den omgruppering som krävdes. Man kan säga mycket om regeringsbildningen, och jag svarar gärna på frågor efter att Peter Esaiasson också har kommenterat saker och ting. Men jag tänkte nöja mig där så länge och istället då vandra vidare och tala lite om demokratijubileet. Och det är 100 år av demokrati vi firar. När jag tänker kring detta så tar jag gärna avstamp ett sekel
ytterligare tillbaka i tiden, nämligen 1809. För jag tycker man kan se det som en startpunkt för mycket av det som sedan följde. Ni vet 1809, kriget med Ryssland gick illa, den östra rikshalvan förlorades och Gustav IV Adolf störtades i mars 1809, vad som i praktiken var en militärkupp. Och det skrevs en ny regeringsform som inte var demokratisk i vår mening förstås, men som ändå byggde på en form av maktdelning mellan regeringen och kungen, riksdagen och domstolarna. Det vill säga att det var inte längre kungligt envälde, utan vi fick nya tankar om maktdelning och ansvarsutkrävande. Konstitutionsutskottet kom till, justitieombudsmannen kom till som sätt att kontrollera maktutövningen. Det var också nya tankar. Sen var det ju ett århundrade av stora samhällsomvälvningar med industrialisering, teknologiutveckling, emigration och så småningom också folkrörelsernas tillkomst. Tvåkammarriksdagen kom 1866, det moderna statsministerämbetet 10 år senare. Och så det var en rörelse, men den fulla demokratiseringen tog sin tid. Vi fick det första valet med allmän rösträtt för män 1911 i andrakammarval. Men den kvinnliga rösträtten satt fortfarande långt inne. Det fanns stora politiska motsättningar kring detta. Jag har ju haft anledning, med anledning av riksdagens demokratijubileum, att sätta mig in närmare i rösträttskampen. Och jag måste säga att jag är väldigt imponerad av inte minst den kvinnliga rösträttsrörelsen, Landsföreningen för kvinnans politiska rösträtt, LKPR, som byggde upp lokalföreningar över hela Sverige från söder till norr och som bedrev ett otroligt aktivt opinionsarbete med tusentals frivilliga engagerade som argumenterade för rösträtt också för kvinnor, full demokratisering. Så att det var ju flera årtionden egentligen av opinionsarbete. Och så kom då första världskriget med avspärrningar, dyrtid, livsmedelsbrist, hungerkravaller runt om i Sverige 1917. Ett väldigt spänt politiskt läge 1918 när vi närmade oss hösten. Kriget var på väg mot sitt slut, kejsaren störtades i Berlin, vilket sände chockvågor genom det svenska politiska etablissemanget som vid den här tiden var mycket mer tyskorienterat än anglosaxiskt orienterat som idag. Det här skulle jag säga skapade ett slags konstitutionellt fönster, ett tillfälle att till slut genomföra den fulla demokratiseringen. Och det gjorde också att riksdagen då den 17 december 1918 i brett politiskt samförstånd mellan alla de stora partierna kunde fatta principbeslut om allmän och lika rösträtt för kvinnor och män. Historiskt beslut. Sen var det en urtima riksdag. Alltså en extrainkallad riksdag, inte ordinarie riksdag, så den kunde inte formellt fatta beslut om grundlagsändringar, utan det dröjde då till 1919, 24 maj, när det första grundlagsändringsbeslutet fattades. Sen var det val, nytt grundlagsändringsbeslut och så genomfördes de första fullt ut demokratiska valen 1921. Och de första 5 kvinnorna tog plats i riksdagen 1922. Men då hade vi faktiskt redan 1919 haft de första fullt ut demokratiska kommun- och landstingsvalen, eftersom det inte krävdes grundlagsändringar för att genomföra demokratin fullt ut i kommuner och landsting. Så många av er som är aktiva i kommun- och landstings-, kommun- och regionpolitiken har ju säkert stött på det här firandet redan i år, och ni vet säkert att SKL hade ett stort firande i Stockholm för någon månad sedan där också riksdagen deltog. Vi hade ett seminarium i riksdagen kring detta jag uppmuntrade då, eller uppmanade då, alla kommuner och regioner att också fira på lokal och regional nivå. För om man tänker 290 kommuner, 20 regioner, så har vi 310 tillfällen att fira runt om i Sverige. Och det hoppas jag att alla gör under det här året för att uppmärksamma demokratin också på lokal och regional nivå. Så det här är också ett märkesår. Vandra vidare. För här har vi de första 5 kvinnliga riksdagsledamöterna som då representerade olika partier. Socialdemokraterna, Liberalerna och Allmänna valmansförbundet, eller Moderaterna då, som vi säger idag. Så de kom från olika partier, hade olika bakgrund, men de var verkligen inga nybörjare i samhällsarbete, utan hade ägnat många, många år åt opinionsarbete och de var aktiva samhällsmedborgare. Och nu fick de då till slut möjlighet att också bli riksdagsledamöter. I en riksdag som hade ungefär 380 ledamöter så kom det in 5 kvinnor.
varav Kerstin Hesselgren då till vänster var ensam kvinna i första kammaren. Något som lär ha, enligt hon själv berättade långt senare i intervju, upprört talmannen Hugo Hamilton storligen. För han, hon berättar då väldigt målande i den här intervjun hur han kom rusande fram mot henne när då riksdagen skulle samlas och sa: Fröken Hesselgren, jag vet inte hur jag ska öppna förhandlingarna. Tidigare har jag ju sagt, mina herrar, vad ska jag säga nu? Jag kan ju inte säga min dam och mina herrar. Det låter ju inte klokt. Och sen kom han fram till då att han skulle nog ändå fortsätta att säga mina herrar så länge det bara var en kvinna i salen. Så fick han väl jämka sig så småningom. Men, och det är ju, idag så är det en rolig anekdot, men man kan ändå se det som en illustration till tidsandan och den samhällsordning som rådde då och vilken stor sak det här var. Sverige var ju sist i Norden med kvinnlig rösträtt, som ni vet. Det här var ju början på en lång vandring mot fullständig jämställdhet i politiken. Jag vet inte om vi är där än, det finns fortfarande skillnader mellan hur kvinnor och män uppfattas och agerar i politiken. Men nu har riksdagen ju varit 47% kvinnor och 53% män. Så det har ju skett en förändring, men i början gick det ganska långsamt med den kvinnliga representationen och också med reformarbetet. Men så småningom tog det fart och nu har vi ju ett helt annat samhälle än vi har för 100 år sedan. Men jag tror ändå att det är viktigt att minnas gårdagens segrar för att också ha det som avstånd för att diskutera framtiden. Och idag är ju temat framförallt demokratins framtid. Och för att avrunda då helt kort så skulle jag säga att svensk demokrati på många sätt står stark. Vi har ett internationellt sett mycket, mycket högt valdeltagande. 87% röstade i senaste riksdagsvalet. Går man till Finland så är det ungefär 70% som röstar. I Norge 75%. Så Sverige ligger i en särklass där när det gäller valdeltagande. Å andra sidan ser vi vikande medlemstal i de politiska partierna, vilket ju långsiktigt är oroande eftersom vår demokrati är en partidemokrati. Och då är det viktigt att partierna också förmår fånga upp och kanalisera väljarnas åsikter och bära väljarnas förtroende och också vara rekryteringsbas för framtidens förtroendevalda. Vi ser extremister av olika slag som bekämpar vår demokrati. Vi ser auktoritära regimer växa i styrka i vår omvärld. Vi ser också EU-länder där demokratiska institutioner försvagas. Så det saknas inte hot, det saknas inte utmaningar, men det saknas inte heller styrka i svensk demokrati. Och det är väl där som jag tänker att vi bör ta vårt avstamp för diskussionen här idag, i den styrka som ändå finns i det stora medborgerliga deltagandet, i det breda folkrörelse Sverige som fortfarande finns, med väldigt, väldigt många som är engagerade på olika sätt i politiska rörelser, men också i helt andra typer av rörelser, och därmed är med och bygger en stabil samhälle, en stabil demokrati. Så med de orden ser jag fram emot dagen, tackar en gång för inbjudan och lämnar ord och bild till Peter Esaiasson. Tack för det, Peter. Då kommer vi göra så här nu att professor Peter Esaiasson från den statsvetenskapliga institutionen kommer kommentera det, men du ska väl mest prata utifrån ditt kapitel som spelades upp, boken. Riksdagens antologi med anledning av demokratijubileet. Precis, och den har du skrivit ett kapitel om tillit mellan svenska politiker. Stämmer. Och det kapitlet ska du reflektera lite grann utifrån, och dessutom lite grann utifrån talmannens presentation här. Och det håller vi på med fram till klockan 10.30 och sen så dricker vi kaffe helt enkelt. Och helst kommer vi hinna med lite frågor från er publiken. Varsågod. Ja, tack mycket för den här introduktionen som har varit. Det har varit ett härligt sätt att berätta. Jag lovar att jag tror i alla fall, om vi skulle ha mätt hur nöjda vi är med demokratin i Sverige när vi gick in i rummet och sen efter de här båda inledande släpptåken, då skulle vi skåra högre nu. Alltså, vi är mer nöjda med demokratin nu än vad vi var för 15 minuter sedan. Och det är bra. Men jag ser inte min uppgift här idag som att vara peppande, för att det behövs inte i den här församlingen. På det sättet. Utan jag ska istället försöka invitera till reflektion över vad som krävs för att demokratin ska funka och vad som den lite gråare vardagen som vi alla är från. Jag ska börja med två kommentarer då till talmannens anförande. Det första är en observation. Den här kvällen i december 1918 när beslutet om hade tagits, det var inte klang och jubel i Stockholm. Det var inte klang och jubel i resten av landet. De enda som var riktigt glada med den reformerna tycks ha varit Liberalerna.
statsliberalerna, alltså inte landsortsliberalerna, de var inte särskilt lyckliga över det. Det var den ena saken då, det var inte, man var inte nöjd. Det var till och med så inför valet 1921 att man funderade på att skjuta upp valet. Man tyckte att folk var så trötta på det med demokratin. Så man sprang inte in i den representativa demokratin och ville gå och rösta. Och så. Det var inte så det var historiskt. Den andra saken var att det som var konflikter kring, det är inte det som talmannen lyfter fram nu, en kvinnlig rösträtt. Det gick ganska lätt. Den kampen var redan avgjord. Det som var kamp då 1918, det gällde klass. Och det var det här med huruvida man skulle betala skatt. Skulle man ha rätt att rösta om man inte bidrog till gemenskapen genom att betala skatt. De så kallade utskyddsstrecken, så att det faktiskt kommer tillbaka till. Detta är bara som en ingång då. Härligt med fett, men det är också bra att reflektera över vad som faktiskt hände. Jag ska ta fram en sak då. Talmannen pratade om vikten av institutioner. Sverige har starka institutioner. Det är, så är det ju. Demokrati utan institutioner fungerar inte utan starka institutioner. Men det krävs en sak till som inte i den allmänna debatten pratar så mycket om. Gudskelov, det finns ett skäl att vi inte pratar om det då. Demokrati funkar inte om inte de politiska ledarna har ett långsiktigt ansvar som man inte kan föreskriva i institutionella regler. Utan våra ledare i demokrati måste ta ett långsiktigt ansvar och i viss mån bortse från sina egna kortsiktiga nyttointressen för att det hela ska funka. Man pratar om att ledarna måste visa återhållsamhet och tänka långsiktigt då. Det här är särskilt uppmärksammat i den boken, jag vet inte om ni har läst den. How Democracies Die var väldigt uppmärksammad i statsvetenskapen under de senaste åren. De har inte rätt till allt vad de säger, de har inte till och med historiskt fel. Men de visar på viktiga punkter, men de visar på väldigt intressanta exempel på när ledare inte tar det här ansvaret. Och nu tänker alla på Trump, och det är jag. Alltså det för mig var det mest förfärliga ögonblicket i hans presidentskap. Det kan man säga som intresserad av demokratins framtid. Det var när han säger i den andra presidentvalsdebatten var när han inte riktigt kunde gå med på att jag kommer att acceptera valutslaget. Det var ett sånt groteskt övertramp mot vad som krävs av ansvarsfulla ledare. Så att det jag blev rädd på riktigt när han säger sådana saker. Och det illustrerar vad som kan hända. Vi kan inte föreställa oss vad som händer när vi får ledare som bryter mot de grundläggande normerna. Som bara de outtalade normerna. Vi har inte det i Sverige. Därför funkade inte talmansrundorna. Därför så gick det med presskonferenserna. Därför gick det lugnt till. Men om vi hade haft ledare som inte tog det här ansvaret, då hade det gått ut till på ett helt annat sätt. Och grejen är, vi som är normala, vanliga, fungerande människor, vi kan inte ens föreställa oss vad som skulle hända. Vi kan inte tänka på det. Och det som händer i Storbritannien just nu är för mig också ett motsvarande exempel. Storbritannien har historiskt sett, deras politiker har varit duktiga på att ta det här långsiktiga ansvaret och inte bara tänka kortsiktigt partiegoistiskt. Men det som händer i samband med Brexit nu är att det där bryter ihop. De tar inte det ansvaret. De tänker inte först och främst på hur ska vi få det här landet att funka. Utan man tar också mängder med kortsiktiga politiska hänsyn. Vem ska vi ha val? Vem ska det här gynna? Och, så, och då blir det problem för systemet. Där är det inte Sverige som tur är. Du får stoppa mig när du tar för lång tid. Då krävs det då, om man ska försöka formalisera som inte bortsett från institutionerna. För att demokratin ska funka. Jo, och utmaningarna som problemen då som politiker har, det vet ju ni, är vardaglig erfarenhet. Politiker har svårt att lita på varandra. Inom partierna, men också över partigränserna. Kanske framförallt över partigränserna. För det är ju ett nollsummespel. Det här var jättefint. Det är det bästa sättet att lösa, att ge förutsättningarna för att lösa samhälleliga konflikter på ett fredligt sätt. Men det är baskar inte enkelt. Och det är ett inslag av nollsummespel i valen. Vilka partier kommer gå framåt, vilka kommer gå bakåt? Kan vi verkligen gå med på den här överenskommelsen nu? Kommer det att missgynna oss framöver? Och det är inte kortsiktigt rationellt för politikerna att komma överens. Det kan till och med vara bra att upprätthålla politiska konflikter på sikt fram till nästa val. För att liksom kunna kapitalisera på dem i nästa valtillfälle. Och det här systemet är känsligt för att politikerna
väljer en annan balans, en annan balanspunkt då, i den här konflikten. I den här boken, mitt kapitel i den här boken, där finns för övrigt nedladdningsbar, om man har lust att läsa, så försöker jag analysera tilliten mellan partierna med vad som krävs för att det ska uppstå tillit mellan, eller förtroende mellan partierna. Det här informella förutsättningarna som måste finnas på plats för att demokratin ska funka. Då har jag lånat en begreppsapparat som Bo Rorschach har tagit fram för att förstå vad som händer på arbetsmarknaden. Men jag har tillämpat den på politiken. Då är det tre förhållanden man behöver hålla reda på. Det första är att det måste finnas förtroende internt inom partierna. Ledarna måste ha medlemmarnas förtroende att ingå avtal. Man måste, ledare måste man kunna gå före och säga okej, du skakar hand på det här, vi gör detta. Och då måste man känna att jag får med mig min organisation när man gör det. Det som hände med Ny Demokrati i början på 90-talet, jag säger på de flesta av er minns början på 90-talet, och till och med. Det är ju skönt att vara en sån församling, det är enklare med referenserna i så fall. Det som hände med Ny Demokrati i början på 90-talet var att de hade, Backmeister och Bert Karlsson hade inte självklart det mandatet. Man kunde inte lita på att man fick med sig sin partigrupp. Det är ett exempel på att man inte har den här kontrollen internt inom partierna. Det är den ena relationen. Den andra relationen är mellan partierna. Ledarna måste ha förtroende för ingångna avtal. När man skakar, när man gör en handslag, då måste man vara tro på att dels att de andra berättar uppriktigt vad man kan gå med på. Och dels att man tror att de andra faktiskt är villiga att gå till sin partigrupp då, i det här fallet. Och sälja in och sälja det här budskapet. Det här är vad som gäller. Och sen måste det finnas stödjande konstitutionella arrangemang. Och i förekommande fall i politiken, inte lika mycket som när det gäller arbetsmarknaden, så måste det finnas att staten kunna agera som tredje part. Och det var det som talmannen pratade om, vikten av att vara neutral part. Att du, eller din institution då, inte gynnar den ena eller andra sidan. Men i politiken så är det kanske ännu viktigare att det ändå finns stödjande konstitutionella arrangemang. Hur till det står lite ratorna. Tittar man i detaljerna så finns det en hel del kul saker, eller intressanta saker. Man får säga att de tre kriterierna fanns på plats. Jag vet inte om anekdoter att det är kul. Det fanns alltid lite skavanker. Det finns en klassisk scen i framförallt socialdemokratisk historia som till och med som Stefan Löfven upprepade i Almedalstalet 2018. Det är när skolministern, ekklesiastikministern Berner Rydén och statsminister Nils Idén träffas på Nils Idéns kontor. Och de diskuterade ett kritiskt ögonblick då. Det var det här med att kunna ledarna måste ha förtroende för varandra, att man är uppriktig mot varandra och att man kan och vill förankra uppgörelsen. Den kritiska grejen då, det var det här med utskyddsstreck, skattestreck. Berner Rydén sa till Nils Idén, jag får inte med mig partiet på att några som helst rösträttsträck. Du måste gå till din partigrupp, Liberalerna, och säga att det här är Socialdemokraternas sista gräns. Och så smickrar han Nils Idén och så slutar med att de här båda herrarna omfamnar varandra och säger att tillsammans ska vi klara detta. Och det är den här bilden då som Stefan Löfven förde fram i valrörelsen 2018. Tillsammans klarar vi detta. Det var bara det att Rydén puffade. Hjalmar Branting var fullt beredd att gå med på några utskyddstecken. Så att Rydén, den här situationen som är liksom kritisk för och bilden av hur partierna jobbar tillsammans bygger upp en lögn. Om inte på en lögn du tar i dem, men åtminstone en överdrift från den här Rydéns sida. Liberalerna synade inte gruppen, vi gick hem, Nils Idén fick med sig sin partigrupp på det här beslutet och ingen har egentligen liksom uppmärksammat det här faktumet förrän i det här kapitlet. Så vi gick på. Inga problem. Sen måste det förstås finnas informella vänskapsbyggande kontakter, det kan man inte heller konstitutionalisera fram. Utan det är alltså när folk träffar varandra och blir bekanta och utveckla personliga relationer. Det måste också finnas då som en förutsättning för att man ska kunna använda de institutioner som faktiskt finns. Och sen just 1918, att det hade aldrig gått utan det formella ramverket. Att det fanns ett maskineri,
partierna tvingades in, sitta i utskott, sitta ansikten mot varandra. Man kunde utse ett hemligt utskott och man, där kan man mangla fram de här sakerna. Det fanns ett maskineri för hur man skulle hantera de konflikterna som faktiskt fanns. Jag har gjort en jämförelse då med kronförsvaret 1992. Och då tänkte man, det här är ju ändå 80 år senare. Då borde det ha hänt saker då med tilliten mellan politiska ledarna. Om man kan se att demokratin stabiliseras, byggs upp och vi har ju en stabil demokrati. Men alltså tittar man noga på hur partierna och politikerna, de ledande politikerna uppträder mot varandra, så är det inte mer av tillitsfullt agerande 1992 än vad det var 1918. Och sen har man också ett problem att där fanns inte, då fanns kronförsvaret, det kommer du också ihåg, härligt. Då fanns inte stödet av det formella regelverket. Och det skapade en massa problem därför att partierna inte litar på varandra. Så det vet ju Olle Westerholm själv med. Så att du kan berätta detaljer om det här misstänker. Okej. Så framtiden. Det är ändå väldigt övergammalt. Man ska känna sig själv. Man har ju som person två olika tendenser. En av två tendenser. Antingen så har man en tendens att förstora upp problemet och säga att ja, men det här oj, det här blir jobbigt. Så. Eller också så tänker man, nej, men man tonar ner problemet, det här är lugnt, alltså, det fixar sig, det är väl som det brukar vara. Jag vet inte själv, jag tillhör den senare kategorin, alltså, jag vägrar se problemet fram och bara, nej, det är bra. Så. Så ändå, trots den här tendensen så kan jag känna oro i magen när jag tittar framåt också när det gäller den svenska demokratin, faktiskt. På grund av den här vikten av de här informella överenskommelserna mellan politiska ledarna klarar av att hålla det här. Ta det långsiktiga ansvaret. Jag är inte säker på att det är lika stabilt som det har varit förut. Får bara peka på tre tendenser. Partidisciplinen. Alltså interna partierna kan hålla ihop internt. Det finns tecken på att den håller på att uppluckas. Fler personer som går ut och talar mot partilinjen än tidigare. Man säger saker då som när man inte får som man vill. Att man är mer benägen att gå ut och kritisera partiet. Det har inte hänt än, men det skulle kunna finnas under ytan då. Det nationella och det lokala, den spänningen är starkare än vad den har varit på mycket länge. Det blir nya lokala partier och då blir också förutsättningarna för att den nationella politiken ska slå igenom på det lokala planet kommer att ändra under tiden. Vi vet inte hur det ska lösas, men det kan inte lösas självklart på det gamla sättet. Det är alltid svårt med tillit mellan de politiska ledarna och med en ökad polarisering och med ett 20% parti som vissa av de andra partierna överhuvudtaget inte vill röra vid, är det en ännu större komplikation än vad de har varit förut. Och så är det alltid frestande att tänka på spelreglerna till egna fördel. Och vi har sett tendenser åt det hållet i den nationella politiken. Och det, i min bok är det fullständigt livsfarligt. Så av de här tre skälen så finns det anledning att vara lite småbekymrad för framtiden. Jag vet inte om jag får passa på att kommentera professorn här bara en par sekunder. Du är talman, men... Jag tycker det var jätteintressant det du sa. Och en poäng som jag inte gjorde nu apropå 1918, men som jag gjorde när jag höll nationaldagstal. Jag vet inte om du tycker det är liksom för högstämt och att man drar att jag drog för stora växlar, men det var att jag sa att 1918 var inte bara ett genombrott för demokratin och jämställdheten utan också för den svenska traditionen av kompromisser i när vi reformerar grundlag och när vi hanterar stora kriser. Det blev ju, trots de här motsättningarna som du beskrev, en kompromiss. Det blev inte en revolution. Och sen har vi ju haft den traditionen ändå när vi har förändrat våra grundlagar att vi har inte gjort det om det inte har funnits ett brett politiskt samförstånd. Och det är då tycker jag att man kan se 1918 som det första stora exemplet på den samförståndsanda när vi har tagit oss an politikens spelregler och också nationella kriser, kronförsvaret förstås, men också hela 90-talsreformerna med pensionssystem och budgetreformer och annat och ett antal andra saker på vägen. Så att man kan se det som ett avstamp för tre dimensioner, både för demokrati, jämställdhet och kompromissandan. Jag vet inte vad du säger om det. Mm. Det är ju en hypotes att vi började 1918. Mm. Att jag tänkte liknande banor. Men om det var så att vi började 1918, då borde det ändå vara en
långsam rörelse i riktning mot kanske ännu mer tilliten. Om man liksom börjar med en big bang och sen så lär man sig att lita på varandra. Och så trodde jag faktiskt att det skulle vara. Men om man, i alla fall i min, när jag tittar på det, så ser jag inte den här förändringen. Och på samma sätt så kan man, om man bara utgår från de politiker som räknades, se tendensen till att man kommer överens före 1918 också. Det var att man fick med grejen, det som man gjorde komplicerat 1918, det var ju Socialdemokraterna som liksom ett nytt klassbaserat parti fanns med i bilden. Och de lyckades man då få med. Det var det som gjorde att det var svårt att komma överens egentligen. Så jag tror ju, om man ska lyssna om, att den här tendensen till att kompromissa, att försöka komma överens, att lösa konflikter fredligt, var ännu längre tradition tillbaka i tiden än 1918. Men det är min hypotes, är absolut tänkbar. Men det är ännu bättre om det som du säger. Och jag håller plötsligt med om såklart att reformen av den kommunala rösträtten med rösträttsträcken var otroligt central också i reformen 1918, självklart. Det låter nästan som du har ett nytt forskningsprojekt här. Ja, det är flera hypoteser. Ska vi släppa in publiken? Gärna. Ja. Då tänker jag att vi gör så här att säg gärna vad ni heter och var ni kommer ifrån, alltså vilket parti eller vilken förvaltning eller sådär. Och formulera gärna en kort fråga eller en kort kommentar så hinner vi med så många som möjligt. Om det nu är någon. Du måste snabbt. Ska jag skicka mikrofonen till dig, tänkte jag, så hör man också. Det är inte det brittiska parlamentet här, utan ordning, reda och mikrofoner. Jag heter Stig Wallin och kommer från Floda i Lerums kommun och det är Miljöpartiet. Jag är dessutom 75 år och har varit på med utrikespolitik sedan jag var 18-20 år. Jag är informell expert och det jag saknar här hos dig, det är faktiskt påtryckningar från annat land. Vi har till exempel frågan om förbud mot kärnkraften. Och vad har hänt? Jo, USA har sagt, skriver ni på så upp. Den frågan är viktig. Det kan gälla helt andra frågor, religionsfrågor också. Vi har ju det här i Göteborg, kvinnliga präster. Och riksdagen har sagt att det ska vara lika för alla. Ändå så sker detta. Och detta är ju också något som gör att man hindrar demokratin. Att inte riksdagens beslut blir som man har tänkt sig eller vill. Vi pratar om problem för demokratins framtiden och även historiskt. Då. Ja, det är klart att så. Nationsgränsen är en komplicerad historia, både på vilka som ska ingå i folket och vilken utsträckning personer som inte tillhör stater och i det här fallet som inte tillhör folket är med och försöker utöva inverkan. Det är, ja, så är det. För att det sker inte dagligen, men ofta. Ja, då. Pratar man om problem för saker att hantera för demokratin i framtiden så är det absolut inflytande utifrån är en av dem. EU-medlemskapet är en annan, i vilken utsträckning den nationella demokratin har gett vika för... Där har vi varit själva. Ja. Fler frågor? Jag heter Anna Olofsson. Jag är ordförande i kommunfullmäktige i en liten kommun som heter Galen, norra Bohuslän. Och när vi tittar på riksdagen och tittar på åldersfördelningen så är det få pensionärer. Men när vi tittar i våra små kommuner då är vi som är pensionärer i majoritet. Så jag, frågan som jag egentligen har måste jag kanske svara på själv, men jag vill ändå framhålla min oro för att ska demokratin fungera i våra små kommuner så måste vi engagera de unga på något vis. Vi i mitt parti som är Centerpartiet så har vi två unga tjejer, de är lika gamla som min dotter, de är 40 år och vi har ingen där under. Så att det är, jag ser en oro på det här och jag tror att vi behöver hjälp. Ja, om jag ska säga något inledningsvis där så är det en riktig iakttagelse som du gör att det finns en skillnad mellan kommuner och riksdagen i det avseendet och det, man kan säga att riksdagen har
föryngrats. Jag såg bara häromveckan statistik som visar att om man går tillbaka till 60-talet så var det ett betydligt fler äldre i riksdagen än vad det är idag. Och medelåldern har också sjunkit. Och det, man ska inte, det var inte påfallande många så att säga pensionärer i riksdagen ens för 50 år sedan, kanske alltså 65 plus, men det var fler i de äldre årsgrupperna än vad det är nu, och det var också väsentligt färre i de yngre årsgrupperna. Och det där är väl en, jag tycker generellt att vi har ett problem i Sverige, att vi uppskattar och uppmärksammar äldres insatser för lite, att vi så att säga skickar ut folk från arbetsmarknaden för tidigt trots att man har mycket kvar att ge och så att det där. Samtidigt som det ju också är viktigt att unga får en chans att komma fram. I den här demokratiturnén som jag gör med anledning av demokratijubileet och besöker alla Sveriges län med riksdagens demokratiutställning, så vill jag alltid ha med besök på gymnasieskola och lärosäte i programmet, just för att resonera med unga om demokrati och vilken man engagerar sig. Och då brukar jag lyfta fram just att det är faktiskt en poäng att engagera sig i de politiska partierna och ungdomsförbunden. Det är jättebra med rörelser som jobbar med en fråga. Men i partierna och ungdomsförbunden får man lära sig att ta ansvar för en helhet, väga intressen och argument mot varandra och ta ett samlat ansvar. Att det är ett stort värde för en samhällsmedborgare att kunna det och ha den förmågan. Så jag håller med, vi behöver jobba för att få fler unga att engagera sig, men samtidigt också värdera äldres engagemang. Det var inte ett glasklart svar på den farhåga som du gav uttryck för, men jag kan säga att jag delar den. Peter, har du några kommentarer? Nej, inte annat. Det är ju ett genuint problem. Man kan ju fundera på strukturella reformer. Man skulle kunna tänka sig politikerbrytt. Om man tänker drastiskt. Man skulle kunna helt enkelt ha ett krav på att man skulle kunna bli utsedd att sitta i någon typ av beslutsfattande församling ett tag. Annars är det här är ett av många problem som demokratin har. Man har inte lust att ta det här ansvaret för det gemensamma. Och jag kommer in på det sen lite grann, vad jag tror, varför, vad det här beror på. Att det finns en tidsanda som talar emot att man ska engagera sig partipolitiskt sen. Så mitt bästa svar kommer om en stund. Ja, hejsan. Jag heter Peter Söderberg. Jag sitter som ordförande i miljö- och hälsoskydd i Kungsbacka kommun. Och varit politiskt engagerad i närmare 30 år. Haft olika ordföranderoller. Det som skrämmer mig lite grann idag är ju faktiskt att vi har en hyfsat stor politikerförakt. Och jag tolkar det ibland så här att politikerföraktet baserar sig på att politiken lovar mycket för ett val. Men det som man lovar kan man inte hålla eftersom man inte har egen majoritet. Och för att stärka politikernas ansvar och känsla för demokratin, vore det inte lämpligare att man redan från början så att säga hade gjort de eventuella allianser som man kan tänka sig ha och gå ut med gemensamma budskap i den delen. Som exempel tar jag ju då alliansens val när de stormade in och vann i princip allting. Men då var man ju flera partier som hade samma frågeställningar och lovade samma sak. Idag så kan vi lova precis vad som helst och alla vet att det kan inte hålla. Och då till slut så börjar folk misstro. Det låter som en fråga till statsvetare. Ja. Jag vill säga något också. Jag vill höra vad du skulle säga. Jag tänker så här att det är väl, alltså, dels så tror jag att bara för att komplicera bilden lite, vi har ju trots allt, även om man tittar på de här mätningarna som görs, så har vi ändå fortsatt ett hyggligt förtroende för de politiska institutionerna i Sverige. Jag såg den senaste mätningen så att i och för sig Systembolaget allra högst förtroende av de statliga aktörerna. Men regering och riksdag hade ändå hyggligt förtroende. Inte lika högt som för ett antal år sedan, men ändå hyggligt förtroende. Det man kan vara bekymrad över är förstås debattdomen i sociala medier och annat som visar på att människor släpper alla spärrar och attackerar politiker. Inte minst kan jag säga unga kvinnliga politiker i olika sammanhang, men också i andra. Men jag skulle inte säga att vi har ett allmänt utbrett politikerförakt i hela befolkningen. Då tror jag inte att vi hade haft ett valdeltagande på 87%. Och sen också för att problematisera med vallöften. Vi har gjort uppföljningar av både Reinfeldt-regeringarnas leverans och
om jag minns rätt, regeringen Löfvens leverans förra valperioden. Och då kan man ändå se att det allra mesta försökte man på olika sätt att genomföra och kunde bocka av på de här alltså de checklistor som gjordes utifrån mer objektiva utgångspunkter, inte av partierna själva, utan det faktiskt sker en hygglig leverans också av det man lovar. Sen tror jag trots allt att väljarna har förståelse för att det också kan krävas kompromisser i komplicerade lägen. Men det är möjligt att jag idylliserar igen. Nej, inte i det här fallet. Det är min kollega Elin Norin som har gjort de här studierna i Sverige. Hon brukar prata om löftesparadoxen. Hon tittar systematiskt på i vilken utsträckning partierna gör efter valet till de har sagt att de ska göra före valet. Så finner hon att det gör man även i koalitionsregeringen. Så att det, samtidigt så uppfattar är den här föreställningen om den löftesbrytande politiken är en av de starkaste myterna, en av de starkaste föreställningarna som finns om hur politiken fungerar. Och den verkar svår att bryta med. Det är en fast föreställning. Politiker bara lovar och lovar men de gör inte vad de säger. Så att det här är inte ett nytt fenomen utan det är ett evigt fenomen. Och sen håller jag med om att det institutionella förtroendet är inte, detta är ingen krisbransch för svensk demokrati. Så tur är. Andreas och Peter, talmannen och professor, tack så hemskt mycket för de här synpunkterna och tankarna.